Hej! Jag heter Vera och jag spelar Bonnie i Jobbigt. Vill du också vara med i Jobbigt? Om du är född 2009, 2010 eller 2011 och bor i Stockholmsområdet så har du nu chansen att söka. Så här gör du. Du spelar in ett klipp där du först presenterar dig själv, liksom hur gammal du är och vad du heter. Sen vill vi att du låtsas ringa en kompis och berättar om något som har hänt. Det kan vara något tråkigt eller något roligt. Du bestämmer. Vi vill sen att du skickar det här klippet till jobbigt@svt.se. Och något som är superviktigt är att klippet inte är längre än en minut. Och vi vill ha ditt klipp senast den 6 april. Lycka till! Hej då!